att du kan placera den här mässan var du vill, i rymden eller på jorden. Du kan vara på en golfbana, du kan vara på Kungliga slottet. I en digital mässa säkerställer vi att alla registreringar kopplas då till deras LinkedIn-profiler om de har en sån. Det innebär att du som utställare i realtid kan se vilken person går in i din monter just nu. Du kan titta på filmer om det här företaget och den miljö man befinner sig i. Jag kan också direkt chatta med utställarens representanter. Vi hjälper er med processen från start till leveransen av mässan. Vi bygger upp allting efter era önskemål. Vi har idag samarbeten då med alla europeiska arbetsförmedlingar. Vi har kommuner, vi har stora internationella företag som använder den här plattformen. Det här handlar inte om att vi ska bygga om allting från scratch utan att återanvända så mycket som redan finns. Men att göra det på ett snyggt och representativt sätt för ditt företag.